morgon och välkommen till den här videon. Idag är det 1 april och klockan är 9:15 och jag tänkte käka lite frukost. Jag är inte den typen som gör aprilskämt. Det är ju som sagt 1 april, aprilskämt. Men jag brukar inte göra några skämt, det var många år sedan. Så det kommer inte bli någon aprilskämtsvlogg. Men jag tänkte i alla fall göra en typical day in my life när jag går i gymnasiet. Jag har många lektioner idag, slutar vid 4:10, men jag började vid 10:10, så jag har inte börjat än. Men det var det jag tänkte göra, liksom en typical day in my life. Det var länge sedan jag gjorde en sån här typical day in my life med skola och så. Så jag tänkte att jag kunde göra det nu. Så det är det denna vloggen kommer innehålla. Nu har jag käkat frukost och borstat tänderna och fixat min ansiktsrutin. Klockan är just nu 9:56, så min lektion börjar om 4 minuter. Så jag ska ha den lektionen nu. Jag tror att vi kommer att läsa i våran bok. Här har jag lånat Mary Shelley Frankenstein. Jag trodde att detta var Frankenstein-boken, men det är tydligen inte det. Så jag tror vi ska läsa den här boken, för det är det vi gör i svenskan. Jag har svenska nu. Sen så är det lunch, så har jag 40 minuters lunch. Det är faktiskt väldigt lite, alltså man hinner inte direkt göra någon riktig lunch på den stunden. Men jag ska i alla fall ha min svenska nu och så hörs vi efter det. Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive it. Can I hide away above it all in the silence? It's conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe it. What's inside us will release us now. Här har vi då min fina lunch. Så jag har Pepsi Max här och Hawaii Pan Pizza. Snabb, perfekt lunch när man har distans. Jag har käkat upp min lunch för säkert en timme sedan. Jag har bara haft typ så här musik på och bara tagit en liten paus. Just nu är klockan 13:18. Min lektion börjar om 2 minuter. Då ska jag engelska och jag har en presentation. Så jag har min iPad redo här. Eftersom att min dator som kommer att stå på just nu, inte, kameran funkar inte på Teams. Alltså det är så konstigt. Alltså det bara blir liksom, när jag sätter på kameran på Teams så blir det helt svart. Så den funkar inte. Och jag, när man har presentation så måste man göra på kameran. Så jag har min iPad redo här för att ha samtalet på denna istället. Så jag är redo för att ha presentationen. Jag tänkte jag skulle visa lite av det för er som jag pratar om på presentationen. Jag har också lite Pepsi Max kvar här som jag dricker, men jag ska, 1 minut kvar, ska jag liksom klart få låten och nu kolla in i displayen. Varför gör jag det? Ah, ja. Snart dags för engelska. You go out, go to school, you get cold, 'cause it's so cold, and they say, okay, put on more layers of clothes.
Okej, så nu är klockan 2 och ja, jag slutade min engelska för kanske en kvart sen. Jag gjorde presentationen först så man kunde lämna när man var klar. Jag är klar nu. Min nästa lektion börjar inte förrän om en timme. Så jag tänkte nu att jag skulle börja redigera den här vloggen så att den kommer upp. För att alltså jag vet inte hur mycket jag hinner vlogga nu. På lördag är det påskafton så då kan jag inte redigera. Sen ska den upp klockan 10 på söndag. Så jag tänker, jag gör det jag hinner. Jag redigerar det materialet jag har nu. Så är det liksom out of the way och sen redigerar jag slutet imorgon eller någon annan gång idag. Jag ska i alla fall ta och redigera lite av den här vloggen nu. Nu har jag redigerat det jag har hittills på vloggen. Allt klart. Känns väldigt skönt. Nu är klockan 2:50. Så att min dans börjar om 10 minuter. Så jag tänkte att jag skulle byta om till träningskläder. Och sen göra mig redo för dansen. Så jag ska börja med att byta om. Nu har jag fått på mig träningskläder. Jag tog min New Balance linne och ett par gamla Nike Pro tights. Nu ska jag ta och fylla på min vattenflaska och sen ska jag ha dans. Okej, så nu kommer ni få se min setup för min danslektion som jag tror jag kommer ha. Min dator står på vår tv. Alltså det är hur risky som helst. Men det är liksom en liten smal sån här som är rak. Sen den är lite böjd. Alltså. Men liksom sätter jag här så blir det motljus och jätte undervinkel. Sätter jag här blir det ännu mer undervinkel. I'm going to try with this. Vi får se hur det blir. Jag började precis. Men jag ville bara visa er. För det här är så risky. Jag vill bara säga att jag ber så hemskt mycket om ursäkt. För motljuset kommer bli här. Ljuset kommer där och därifrån. Och gud. Jag har kameran på min dans. Jag visade mig. I alla fall. Det kommer bli väldigt mycket motljus för att. Jesse. Jag heter Jesse helt plötsligt. Tjena, Jesse. Ja, ljuset. Kan ni för sig skriva under. Ha den här. Kanske blir bättre. Så kanske blir lite bättre. Jag kommer i alla fall stå här. Och ljuset kommer få fel av. Men jag får ha det som det är nu med min dator på. Våran tv. Alltså tänk om du ramlar. Alltså jag kommer få panik. I alla fall. Jag gör vad jag kan helt enkelt. För det är inte på undervinkeln. Lektion slutat och jag tänkte duscha som att jag är väldigt svettig och jag vill få på mig några andra kläder. Så nu har jag fått på mig andra kläder så jag har på mig denna pastellila t-shirten och dessa mom jeans från Monki. Nu ska jag bara ta det lugnt lite en stund och så får jag se vad jag gör efter det. Nu har det gått några timmar sedan jag uppdaterade senast. Klockan är 19:35. Jag ska sova väldigt många timmar. Jag har inte gjort så mycket. Jag tänkte i alla fall nu lägga mig i mitt säng. Och kolla på någonting. Jag vet inte vad men någonting. Och också byta om från mina jeans för att jag orkar inte ha dem på mig längre. Så ja, det ska jag i alla fall göra nu. Nu är klockan 9:20. Och ja, Ellen har kommit hit. Ja. Hur kom jag hit, undrar ni? Jag gick. Titta, klara. Gå hela vägen. Ja, vi kollar i alla fall på Spider-Man 1. Som det har kommit ut på Netflix igen.
Nu är detta dagen efter och jag gjorde inget avslut igår för att jag, eller lämnade inte jättesent, men ja, jag var jättetrött när man hade gått, så att, alltså, jag bara nej, jag tänker inte göra ett avslut nu. Så jag avslutar denna video nu. Jag har redigerat klart hela videon och jag är inte nöjd med den. Jag vet inte vad det är för någon vlogg, men jag har inte annat att lägga upp nu på söndag och jag vill verkligen lägga upp någonting, så jag lägger upp den här då. En video som jag inte är jättenöjd med. Men jag hoppas ändå att du i alla fall tyckte om videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video som du absolut inte vill missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.